Politikbyrån sänder direkt från ett Visby som idag skakats av ett mord på en kvinna mitt på öppen gata, mitt bland tusentals besökare, journalister, politiker och andra. Och när vi sänder det här så är många frågor fortfarande obesvarade. Och innan vi går in på de ämnen som vi egentligen tänkt prata om idag så vill jag fråga er här i studion som är politikexperter och följt den sidan av nyhetsutvecklingen under dagen. Det här dådet, vilka konsekvenser fick det för det som hände inom politiken idag i Almedalen? Ja, centerledaren Annie Lööf gjorde om sitt tal och de tvingades ställa in, eller rättare sagt skjuta upp en pressträff i alla fall. Och sen har det inkommit massa beklaganden från till exempel Anders Ygeman och Bolund, Stenevi, Märta Malmö Stenegård, Maria Malmö Stenegård. Maria, precis. Mm. Ja, men det här präglar ju hela Almedalsveckan förstås, så att det kommer... Och även prägla morgondagen. Per Bolund ska hålla tal och inleda med en tyst minut. Så att, Hörrni, en man i 30-årsåldern har gripits misstänkt för det här mordet. SVT och flera andra medier har uppgifter om att den här mannen haft kopplingar till högerextrema grupper. Men polisen säger att de i nuläget inte vet någonting om några motiv bakom det här dådet. Och vi ska gå vidare i programmet nu. Jag vill prata med dig också, My Råvädder. Men jag ska säga det att alla intervjuer ni kommer att höra i det här programmet gjordes innan knivdådet ägde rum. Och i det här programmet så ska vi bland annat prata om det här. Det var inte vi. Det var någon annan. Det var Miljöpartiet. Det är inte Miljöpartiets roll i svensk politik att vara administratör åt Jimmy Åkesson. Och därför väljer vi nu att lämna regeringen. Vi har sett att vi har en del utmaningar att möta. En så stark känsla av att den här rörelsen behöver gaska upp sig. Ja, vi ska prata en hel del om Miljöpartiet bland annat. Men vi brukar ju också avhandla lite grann vad som mer hänt under dagen. Och idag var det också utöver Centerpartiet Sverigedemokraternas dag här i Almedalen. Och där blev rekvisitan snackisen efteråt. För att blotta den socialdemokratiska regeringens totala oförmåga så har jag tagit med mig 100 stenar hit till Visby. Det ligger några stenar här, men ja, jag har med mig 100, jag lovar. Vi börjar med den här. Ja, och jag tror faktiskt att vi har de här stenarna som Jimmy Åkesson pratade om här. Tack snälla Diana för det. Här är de. Och My, du skrev ju faktiskt en krönika om de här stenarna. Det var ju motståndligt. Ja, varför? Ja, men det är ju för att det inte är riktiga stenar. Det är inte riktiga stenar, det kan man säga. Ja, de ser väldigt starka ut, men de är väldigt lätta. Ja, men det var ju att Jimmy Åkesson hade ju en riktig sten som var den han lyfte. Han visste att det skulle synas att de där var lite lätta. De här andra är då inhyrda från SVTs rekvisita. Ja, jag har fått dem från SVT. Mm, från er. Ja, så kan det vara. Ja. Okej, men varför vill du skriva om stenarna? För att det här är ju ett parti som just nu har det lite kämpigt. De ska in i en valrörelse, de har lite kämpigt i opinionen, de har lite kämpigt internt. Och då väljer man att ta frigolitstenar som symbolen för vad man vill göra framåt. När man liksom, nyheten idag var att de sammanfattade sin politik på en lista som skulle gömmas under 100 stenar. Mm. Hade han 100 stenar med sig? Eller var... Han lovade ju. Det gjorde han. Jag har inte kontrollerat det. Jag förstår. Det såg inte ut så. Nej. Fredrik, du nämnde också för mig att du noterade en annan sak med Jimmy Åkessons tal. Apropå faktiskt ett ämne vi har diskuterat här på politikbyrån tidigare i veckan. We will make America great again. Om Sverige ska kunna bli bra igen, göra Sverige bra igen. Sverige ska bli bra igen. Sverige ska bli bra igen. Sverige kan bli bra igen. Sverige ska bli bra igen. Ja, jag tror vi räknade till 9 gånger som han sa det där. Varför vill du ta upp det? Ja, men det var ju lite kul också att det liknade Make America Great Again. Det var inte, jag råkade ju anteckna att han sa att Sverige ska bli bra ibland, men det var inte det han sa. Ja. Men jag vet inte, innehållet var egentligen det tal som Jimmy också alltid har hållit. Det handlade om att Sverige var bra, sossarna har förstört det,
Men om Sverigedemokraterna får chansen så ska de laga allting igen. Så betalet skulle han kunna hålla i sömnen. Ja. Det var mer den här var en ny slogan. Ja, men jag funderade på det. Jag hörde någon ledarskribent tror jag som sa att det verkade som att han hade lagt mer dramaturgiskt krut på det här talet i förhållande till tidigare, även om innehållet var detsamma. Vad säger ni som lyssnade, andra som lyssnade? Ja, det vet jag inte riktigt, men däremot så är det ju så att Jimmie Åkesson målar ju upp, ger ju en väldigt mörk bild av tillståndet i Sverige. Det gjorde ju även Ulf Kristersson häromdagen. Men i och med att Sverigedemokraterna alltid har varit i opposition, aldrig har varit med och styrt Sverige, så kan de inta den här positionen som han gjorde idag, det vill säga lägga ansvaret för det som har hänt på de andra partierna. Det där är ju en tacksam position som har bidragit till att de har ökat så mycket i opinionen, men den är ju svårare att upprätthålla nu när man är in i ett samarbete med de andra partierna till höger. Mm. Nu går vi i alla fall vidare. Hur reagerade du på den senaste mätningen i Demoskop? Med ett yes! Yes, sa Märta Stenevi. Vi ska prata om Miljöpartiet nu. Ett parti som ju balanserat på riksdagsspärren. Ganska ofta under den också den senaste tiden i många mätningar. Men för första gången på över ett år i åtminstone Demoskops mätningar så var Miljöpartiet över riksdagsspärren häromdagen. Hur mycket är det där Demoskop-beskedet? Hur mycket betyder det? Alla mätningar som är bra just nu klamrar de sig väl fast vid och håller fram förstås. Så är det ju för ett krisande parti. Men våran mätning visar att de ligger på 3,5 och det är den 8:e mätningen i rad som de ligger under riksdagsspärren. Så det är klart att de har stora bekymmer. Mm. Okay. Du tycker inte att de ska vara så glada egentligen? Jag tycker vi vänder oss till statistikexperten. Nej, det är väl mycket sagt, men jag skulle säga att det betyder ingenting. Men det var väl kanske en ändå ganska bra skådespelarprestation av Märta Stenevi. För att hon vet ju också att instituten har olika metoder och Demoskop sticker ju ofta ut. De har ofta resultat som de andra helt enkelt inte har och som av en oförklarlig anledning är som bortblåsta nästa månad. Mm. Så att jag tror att det där betyder inte någonting. Buttert sagt, så kan det vara. Men hur stressade är Miljöpartiet då över situationen i opinionen, skulle du säga mig? De förbereder sig på att det kanske inte kommer gå vägen i valet i höst. De förbereder sig på att de kanske inte kommer komma in och att man behöver göra något annat om man är riksdagspolitiker för Miljöpartiet just nu. Hur märks det, menar du? Nej, men att de säger det. Ja. Att det finns den möjligheten. Men samtidigt så är de ju i alla fall ett parti som har varit med om det här förut. Så det finns ju ett annat lugn än om man har pratat med liberaler den senaste tiden. Nu börjar de ju komma upp igen, men de har ju suttit i riksdagen i liksom över 100 år, så för dem har det varit betydligt jobbigare att ligga under spärren. För Miljöpartiet finns det ändå ett minne av att man kan åka ur men man kan komma tillbaka. Mm. Vi pratade med Paolo Silva, den gamla MP-toppen, som tyckte att Miljöpartiets kris är självförvållad. Håller partisterna med om det där, tror ni? Jag tror det varierar nog väldigt mycket på vilken del av partiet du pratar med. Mm. Somliga menar ju att det här att lämna regeringen, det var ett taktiskt misstag i och med att man då hamnar i skymundan. Man blir lätt irrelevanta när man är riksdagens minsta parti med 16 mandat och inte kan avgöra någon fråga. Som regeringsparti så får det automatiskt väldigt mycket utrymme. Sen de som tycker att partiet borde växa på att bedriva en mer radikal miljö- och klimatpolitik. De menar ju att det här var det enda rätta och att man även efter nästa val ska välja att stå utanför regeringen. Ja, vad har de för strategi för att försöka ta sig ur det här läget? Ja, men de har ju då tänkt och ännu en gång att de ska försöka bredda sig, skaffa sig större trovärdighet hos rödgröna väljare när det gäller till exempel vård och skola. Det här låter okontroversiellt, men det är det inte, för att minst två gånger har de själva kommit fram till att det var dumt att försöka bredda sig vid tidigare tillfällen, men det gör de ändå. Bråkas det något om det där internt då, eller? Nej, inte särskilt mycket tror jag, men ja. Mm. Och sen så har de då bestämt sig för att när man väl kommer fram nära valet, då ska alla utspel gälla miljö och klimat. Och så försöker man ta väljare från sossarna och Vänsterpartiet. Och målgruppen är samma som tidigare. Unga kvinnor i storstad är ju där de är starkast. Men det måste... Och sen en sista grej är också att de känner nu att de måste ta ännu mera i och visa att de är emot vinster i skolan. Därför att
Det är en belastning för dem just nu att de är med och styr i Stockholm där den styrande koalitionen till exempel har sålt ut skolfastigheter, och då blir det besvärande, tycker de som är i partitoppen. Du nämnde ju det här med att de försöker ta röster från socialdemokrater. Socialdemokraterna skulle ju kunna hjälpa till med det där. Man pratar om stödröster, och det skulle ju socialdemokraterna kunna försöka hjälpa till och göra reklam för. Tror ni att de är särskilt sugna på detta, socialdemokraterna? Är man socialdemokratisk väljare och tycker att vår socialdemokratiska politik är bra, då vill jag att man ska rösta på vårt socialdemokratiska parti. För då blir det mer socialdemokratisk politik också i Sveriges riksdag. Det där var socialdemokratiska socialdemokraten Tobias Baudin, för den som inte märkte att han var socialdemokratisk i det där klippet. Men hur sugna är socialdemokraterna på att försöka hjälpa Miljöpartiet att finnas kvar i riksdagen? Centralt tror jag inte alls att de är särskilt pigga på det, för det kan innebära att man skjutsar fler konservativa arbetarväljare över till den andra sidan, så att säga, om man flaggar för att man vill bilda regering till exempel med Miljöpartiet, så det tror jag inte de kan räkna med. Men jag menar, Miljöpartiet klarades ju kvar senast, ska man veta, på rödgröna stödröster, och nu ligger de på 3,5, och då ligger man över den här gränsen där man brukar anse, brukar börja betrakta en stödröst som bortslängd. Så jag tror att Miljöpartiets huvudbudskap för att klara sig kvar, det är att säga, utan oss blir det ingen fortsatt socialdemokratisk led regering. Det är kärnan i budskapet mot slutet av valrörelsen, om de ligger så här illa till alltså. Också att de kommer få större röster, därför att de brukar få det. De senaste 20 åren så har de mellan en tiondel och en tredjedel, så mycket som en tredjedel av deras röster har varit stödröster. Och egentligen så behöver inte sossarna uppmana människor att stödrösta. Det räcker väl med att de inte tar avstånd från Miljöpartiet utan signalera på något sätt att de ändå hör till ett rödgrönt lag. Det kom ju uppgifter i Expressen om att miljöpartisterna vädjat till Socialdemokraterna att få synas lite med dem och fått kalla handen för det där. Men jag tänkte att vi skulle titta på en liten grafik om vad som skulle hända om Miljöpartiet faktiskt åkte ur riksdagen. Det här är mandatfördelningen baserad på den senaste SVT Novus-barometern. Och det blir ju tydligt här att gänget till höger i svensk politik skulle få majoritet i Sveriges riksdag. Så är inte Socialdemokraterna villiga att offra någonting här för att hålla Miljöpartiet kvar? Det beror väl också på hur litet Miljöpartiet blir. Om de väljare som skulle rösta på Miljöpartiet istället väljer att rösta på Socialdemokraterna eller Centerpartiet eller något annat parti, Vänsterpartiet på vänstersidan. För att det är ju bara om man kommer precis under 4% så att man liksom vaskar en stor del av rösterna från vänstersidan som det ser ut ungefär så här. Alltså får Socialdemokraterna ännu mer ökat. Jag tror att de här siffrorna baserar på sig på att sossarna får typ 30%. Nej, ja, jag minns inte exakt. Och skulle de få ännu mer så skulle det ju kanske jämna ut mandaten något också. Men det är ju klart att de har ju sagt att de vill sitta i regering med Miljöpartiet. Så det är ju ändå ett besked som visar att de menar att de ska komma in i riksdagen. Vi frågade ju SSUs ordförande också, Lisa Nåbo, om relationen till MP. Vi kan väl ta och lyssna på det också bara. Alltså jag tycker ju att det har varit väldigt skönt nu när vi har varit ensamma i regeringsställning. När vi inte behöver förhandla också med andra partier. Socialdemokraterna och Miljöpartiet är inte samma parti. Vi driver olika frågor och värderar olika frågor på olika sätt. Så att det säger ju sig självt att sitta i regering med Miljöpartiet gör att Socialdemokraternas frågor får mindre utrymme. Men den gamla MP-toppen Paolo Silva, han tror på täta samarbeten mellan S och MP framöver. Per Bolund, Magdalena Andersson till exempel. Vad jag förstår så har ju de en väldigt nära relation. Så att de skulle hitta tillbaka till någon form av samarbete efter valet, det är en lågoddsare. Alltså hur är relationen mellan Per Bolund till exempel och Magdalena Andersson egentligen? Ja, som jag uppfattar det så är den god. Men nu är Magdalena Andersson mycket mer angelägen om Annie Lööfs stöd. Det är det hon behöver, så det är det som är nummer ett. Så möjligen avgör Annie Lööf om Miljöpartiet överhuvudtaget får vara med eller erbjuds någon budgetförhandlarroll bara utanför regeringen. Centerpartiet vill ju inte ha in Miljöpartiet. Om Centerpartiet ska in i den där eventuella Magdalena Andersson-regeringen så vill de ju helst se till att Miljöpartiet inte sitter där, men framförallt att inte Vänsterpartiet gör det förstås. Och jag vill komma just till Centerpartiet om en liten stund, men först så ska vi ha en liten votering. Är det dags?
Ja, ni har knappar framför er. Ja, nej eller avstår. Ångrar Miljöpartiet att de lämnade regeringen? Vad tror ni? Är den gröna ja? Den gröna är ja. De borde verkligen ångra det. Vi har en avstånd, vi har två ja. Varför borde de verkligen ångra det? Nej, men för att de gjorde precis som Elisabeth var inne på innan. De gjorde ju felbedömningen av varför får vi uppmärksamhet. Är det för att vi är Miljöpartiet eller är det för att vi sitter i en regering? De trodde det var för att de var Miljöpartiet och så visade det sig att det var för att de satt i en regering. Och sen blev de helt sidesteppade. Och det är ju klart att det funkar ju dåligt i en valrörelse. De har språkrör som inte syns, de har politik som inte kommer ut, de är under spärren. Det är liksom inget drömläge. De är sist i Almedalen, alla har åkt hem. Det är helt tomt. Det är verkligen så här. Ja. De har dragit nitlotten på många sätt, ja, i förstår. Den här liksom, startade valrörelsen. Ja, och Miljöpartiet dag är ju imorgon. Vi får se om Märta Stenevi kommer låta så här då. Du var, kom inte in. Unge min får du aldrig. Ja, det där var alltså Stenevi som sjöng för några år sedan. Men sen Miljöpartiet lämnade regeringen så har ju ett annat parti gjort sitt bästa för att få Magdalena Anderssons love. Herr talman, jag uppskattar verkligen Centerpartiets arbete i de här frågorna. Det är viktiga frågor och som jag vet att Centerpartiet har drivit under en lång tid. Annie Lööf resonerar väldigt klokt och ansvarsfullt i det här läget. Absolut, gärna i samarbete med Centerpartiet. Ja, vem är det tilltänkta regeringsunderlaget på den där sidan om politiken? Gillar Magdalena Andersson mest just nu? Ja, det är ju Annie Lööf hon vill ha. Mm. Absolut. Och det har ju Socialdemokraterna velat väldigt länge, ska man veta. Alltså, det ville ju även Stefan Löfven så tidigt som när han var ny partiledare 2012. Så att, det är ju inget nytt. Och jag menar, här tänker sig Socialdemokraterna... Alltså, det handlar ju också om hur det går för Centerpartiet. Just nu ligger de väldigt... Eller väldigt, men de ligger på 5,4, vilket är deras lägsta stöd sedan 2014. Det handlar ju om att Centerpartiet behöver ta med sig mitten- och högerväljarna in på den här sidan för att det ska bli en fortsatt Magdalena Andersson-regering. Och just nu så tappar ju Centerpartiet till Socialdemokraterna. Vi hörde ju... Det är ju av strategiska skäl, inte för att de älskar Centern. Utan det är ju för att de tror att de måste ha dem. Ja. Mm. Vi hörde ju Annie Lööf och Bolund debattera i Aktuellt nyss. Hur lätt är det att samarbeta för Centern och Miljöpartiet om de skulle hamna i en regeringsställning? Nej, men det är ju svårt. Vi var inne på det här förut också. Det har ju varit en hel del knäckfrågor under den här mandatperioden som den stora slitningen har varit Miljöpartiet och Centerpartiet. Så att det är klart att det kommer bli en utmaning i så fall. Men frågan är ju... Man är ju ändå enad i den här frågan om att man inte vill ha in Sverigedemokraterna, att man inte ska ge dem makt. Och som det ser ut just nu är det ju överordnat den mesta andra sakpolitiken. Så att vi får väl se om det håller i sig under hela mandatperioden. För det är ju inte heller säkert. Det är ju inte så att allting är skrivet i sten vad ett parti står nu. Och Centerpartiet har kanske en väg att vandra också när det gäller relationen till Sverigedemokraterna. Och jag funderar också på, är relationen mellan Centern och Miljöpartiet och Socialdemokraterna och de här två partierna den största utmaningen för det här tilltänkta regeringsunderlaget? Största utmaningen är ju relationen Centern och Vänsterpartiet egentligen. Och nummer två är väl hur kaxiga Vänsterpartiet kommer vara i att ställa krav. För att de är ju höga på sin nya tuffare roll. Mm. Så den är de ju inte släppa. Ja. Nej, och där är det ju vinsterna, förbud mot vinster i skolan som de nu har ställt som ett ultimativt krav för att släppa fram Magdalena Andersson som statsminister. Och där kommer ju inte, så vitt jag kan bedöma i alla fall, så långt tänker ju inte Centerpartiet gå i vinstfrågan. Nej. Däremot är det möjligt att de kan förflytta sig en smula. Mm. Men som Fredrik säger, i slutändan handlar det ju om hur ultimativa kommer Vänstern var. Det är ju möjligt att man röstar rött den första gången till Magdalena Andersson i en eventuell statsministeromröstning till exempel. Och sen långa förhandlingar och svåra förhandlingar. Vi får väl se. Det är ju semester kanske för dem i några veckor. Och kanske hinner tänka om i vissa frågor. Så vi får väl se. Men jag tänkte att vi också skulle hinna gå över till det andra blocket i svensk politik. De kan ta ifrån mig allt, men jag har ändå mina vader. Jag tror att hustrun sa vid något tillfälle att det var den enda kroppsdel på mig som var större än genomsnittet. Men, wow!
Ja, vi ska prata om det andra blocket. Hur går vi vidare? Hur går vi vidare från det här? Vi går vidare med frågan. Vilka tecken finns det på att det nya gänget i höger faktiskt gillar varandra mycket? Om vi börjar i den sidan. Ja, men gillar de verkligen varandra så himla mycket? Alltså, de kommer överens, de är överens om de stora avgörande som de ser stora frågorna i svensk politik. De frågorna som de har, ja, det är brottslighet, det är invandring, det är energifrågan och så vidare. Men det är ju inte någon slags kärleksallians mellan de här fyra partierna som det var en gång i den gamla alliansen. Nej, nej, Moderaterna och Kristdemokraterna är ju inte särskilt förtjusta i Sverigedemokraterna egentligen. Men framförallt de som inte riktigt får med, det är ju Liberalerna. Mm. För Sverigedemokraterna vill ju inte ha med dem alls, och Moderaterna och Kristdemokraterna tycker att de kanske får vara med, men då får de sluta och ställa krav som bara de ställer på hur nära man får komma. Sverigedemokraterna till exempel. Ja, det är inte öppna famnen riktigt. Det som förenar dem, det som svetsar dem samman, det är ju framför allt att de vill ha ett maktskifte. Det är ju liksom kittet i den här konstellationen. Och som hände sen är kanske inte helt klart då. Men det är intressant, för till och med en av de främsta kritikerna inom Liberalerna mot det här närmandet till Sverigedemokraterna verkar nu i alla fall se sig själv i samma umgänge som Sverigedemokraterna. Jag vet inte om det är riktigt med en familj eller om det är en krets av kompisar som flyttar ihop, och det är för att man ser att det finns gemensamma frågor. Och så har vi en granne som stödjer oss ibland och kanske kommer att vara motsträvig ibland, Sverigedemokraterna. Vi får väl se hur det samarbetet går. Men en sak är ju klar, och det är att den gamla tidens blockpolitik, den är förbi. Alltså Centerpartiet då, är det en granne som har flyttat lite längre bort då? Ja, men det är en granne som vi längtar efter ska komma till oss och vara med. Lite centerlängtan, men det verkar ändå skava en del mellan vissa av de här partierna. Det stora problemet med Johan Persson är att Johan Persson har partikamrater. Därför att han kan, jag är stå glad här att jag har några stycken. Ja, du har några, men tyvärr för många. Men du kan stå här och säga en massa bra saker. Sen så kommer du tillbaka till ditt parti och till landsmötet, så har du inte stöd för det här. För ni har fortfarande en oerhört splittrad partiapparat, en oerhört splittrad medlemskader. Väldigt osäkert just nu. Ja, jag vill väl inte ge mig in i någon dråkur med Jimmy Åkesson här. Men det är väl klart att det är inte jag som hela tiden i mitt parti måste utesluta medlemmar gång på gång på gång för att de har konstig syn på män som slår kvinnor eller att de misstänks vara ryska spioner. Är det första gången vi har hört ordet råkurr i Sveriges Television? Första gången på 40 år kanske. Ja. Vi såg ju faktiskt när de gick av scenen här igår, och de stod inte kvar och snackade med varandra särskilt länge, utan de försvann ganska snabbt åt olika håll. Alltså, hur mycket skaver det i relationen mellan Sverigedemokraterna och Liberalerna? Ja, men det är ju öppet skav. Men det jag tycker ska bli spännande att se, det är ändå att jag tror att Moderaterna och Kristdemokraterna utgår ifrån att Sverigedemokraterna ska vara väldigt tacksamma nu över att de har blivit insläppta i värmen. Och att man liksom har tämt dem genom att släppa in dem i värmen. Och Sverigedemokraterna har ju också haft lite svårt ett tag nu att veta hur de ska ställa sig i den här nya positionen och varit lite mildare än vanligt. Det har jag svårt att se hur det ska fortsätta. Så det ska bli spännande att se hur relationen mellan Moderaterna, om de regerar, och Sverigedemokraterna kommer att se ut. Ja, det kanske inte är så lätthanterligt som Moderaterna tänker att det kommer att bli. Så kan det vara. Vi fick ju kanske se prov på det idag. Lite av misstag ju. Tobias Billström råkade ju twittra en bild. Vi kan se den här i bild. Och som man kanske ångrar sig lite kring. För om man zoomar in lite grann så råkar han få med ett litet meddelande på sin telefon som det verkar som att Gunnar Strömmer har skickat. Och där Strömmer säger att Sverigedemokraterna ska ge fan i att lägga ord i Ulf Kristerssons mun. Vad säger det där om relationen mellan Moderaterna och Sverigedemokraterna? Det bekräftar väl att den inte är så varm egentligen, utan mer som ett tvångsäktenskap, ett resonemangsäktenskap. Det här handlade ju om huruvida Moderaterna hade bestämt att Liberalerna inte skulle ingå i regering eller inte, uppgifter om detta. Mm. Och det här är ju alltså just det här med Liberalerna, Sverigedemokraterna och framför allt skulle jag säga Liberalernas interna splittring kring Sverigedemokraterna. Den är ju problematisk för Johan Persson givetvis, men även för
för Ulf Kristersson. Så är det ju. Här finns ju då de här röda linjerna, och det är väldigt omdiskuterat inom Liberalerna vilka de här röda linjerna är egentligen. Ja. Enligt Johan Persson är den enda röda linjen är att Sverigedemokraterna inte ska ingå i regering, medan andra delar av hans parti menar att den röda linjen går vid ett fullskaligt budgetsamarbete. Mm. Så att... Med detta sagt om de båda så kallade blocken nu, är vi liksom, är de tydligare efter Almedalsveckan, de här två olika blocken, eller är det... Jag tycker de har varit tydliga ett tag faktiskt. Ja. Men det är klart, högeroppositionen förenas ju mycket förstås i sin kritik av regeringen, så på det sättet. Men det har de ju å andra sidan gjort länge. Okay. Men det som har hänt är väl den här veckan är väl snarare att det har blivit rätt mycket ljus på, mycket fokus på att det finns problem även i det blå blocket. Mm. Och framförallt då mellan Sverigedemokraterna och Liberalerna. Mm. Det visste vi ju, men det har synts mycket. Ja, men hörni, innan vi summerar de här intensiva politikdagarna hittills så måste vi tillbaka till vår reporter Dante Thomsen. Hela veckan har han haft ett jobb, ett viktigt sådant, att intervjua lite vanliga människor här i Almedalen. Här är hans sista försök från i morse. Hur kommer du reagera om ni inte klarar riksdagsspärren? Det kommer vi. Men om ni inte gör det? Det kommer vi. Om de skulle åka ur riksdagen, hur kommer du reagera då? Jag kommer reagera med ett fantastiskt tjoho! För att jag tror att det skulle vara väldigt bra för Sverige. De har gjort tillräckligt mycket skada så här långt. Det känns rätt kul. Jag har medborgerlig samling i år och självklart festar vi hårt. Så att vi vill ha klassiska partistämmer där alla ligger med varandra och alla super mycket. Jag är alltid sugen på mer politik, så att jag tycker att det här är ett fantastiskt tillfälle. Och se är fantastiskt bra. Ja, vad kommer ni komma ihåg från årets Almedalen, tror ni? Det är ju inte över än riktigt, men ändå. Det är väl tyvärr det här knivmordet som har skett idag. Mm. Det är ju alltid tråkigt att ta något negativt med sig härifrån, för det här är ju en fantastisk plats tycker jag, när man möts liksom, och pratar om politik och demokrati. Men det är väl det som kommer att sätta sin prägel i år. Var det något av talen vi har hört hittills som ni tycker har stuckit ut mer än någonting annat? Eller något annat? Inte direkt. Jag tar väl med mig kanske ändå att jag tycker att det har framgått rätt tydligt att för den liberala toppen så är det överspelat det här med att man inte får budgetförhandla med SD. Som de ju faktiskt enades om under stor vånda. Mm. Det bryr sig inte ledningen om längre. Nej. Men sen skulle tänker man väl säga också att de här utspelen de har haft, de kommer vi inte kanske riktigt komma ihåg. De lägger inte så mycket krut på sakpolitiska utspel. Lite skåpmat, va? Ja, det kan man nog säga. Mm. Det har varit en svag nyhetsvecka, förutom det hemska knivdådet. Mm. Ja, förstås. Ja, och det där får faktiskt avsluta kvällens program från en mycket speciell dag här i Visby. Och det här var faktiskt vårt sista program för säsongen. Men Politikbyrån är tillbaka den 18 augusti. Och då sänder vi direkt igen, och vi sänder direkt efter partiledarutfrågningarna. Missa inte det, men tills dess så önskar jag er en fin sommar. Det är jättejobbigt att göra det. Och så kan det ju bli. Det kan vara så här, och nej, det här är...